I den här uppgiften så ska jag bestämma för vilket eller vilka x-värden har den här kurvan. Y är lika med f av x, en maximipunkt. Och jag har fått en figur som visar derivatan till f av x. Och då är det så här att jag skriver vid en maximipunkt. Är derivatan f' av x är lika med 0. Och om jag tänker mig då teckenväxlingen. Växling för derivatan. Så har jag en maximipunkt så kommer kommer funktionen först att öka. Och så sen kommer funktionen att minska sitt värde. Så derivatan kommer först att vara positiv, sen blir 0 och så sen negativ. Så teckenväxlingen för derivatan är alltså plus, 0, minus. Och på samma sätt kan jag skriva inom parentes då vid en minimipunkt. Där är också är f' av x lika med 0. Och teckenväxlingen för derivatan. Om jag är i ett minimum så kommer först funktionen att vara avtagande, sen att bli 0. Sen kommer den att bli växande. Så teckenväxlingen blir då minus 0 positiv. Så det jag gör här då det är att jag tittar var någonstans har jag en maximipunkt eller en minimipunkt. Jo, när derivatan är 0. Och om nu den här kurvan beskriver derivatan så är ju den 0 här. Och den är 0 här. Och då ser jag bara här i det här området så är ju derivatan minus. Och i det här området så är ju derivatan positiv. Så den här punkten då vid x lika med 0. Här så har jag då en minimipunkt eftersom att jag har teckenväxlingen minus 0 positiv. Men om jag går här då och så tittar jag här har jag ett till ställe där derivatan är 0. Alltså här har jag också en maximipunkt eller minimipunkt. Och här så ser jag att x är lika med 1, 2, 3, 4. Så. Och här går derivatan från att vara positiv till att bli negativ. Så teckenväxlingen är plus, 0, minus. Så här så har jag min maximipunkt. Så svar här då. Svar. Maximipunkt. Vid x lika med 4.